2112, en modell för antalet bakterier i en bakteriekultur. Beskriv sen funktionen. Så vi skriver här. N av t är lika med 4500. Det är med 1,3 och få till pi. Potensfunktion, nej förlåt, exponentiell funktion och förändringsfaktor är 1,3. Den ökar 30%. Vad är tid då? Varje timme betyder det. Beräknade den genomsnittliga tillväxthastigheten från t är 1,5 till t är 2,0. Så tillväxthastigheten är 1 av 2,0. Så drar med 1 av 1,5 dividerat med 2,0. Så drar med 1,5. Så 1 av 2,0 är 4500. Det passar med 1,3 och upphöjt till 2. Så drar med 4500. Det passar med 1,3 och upphöjt till 1,5. Dividerat med 0,5. Så vi tittar. Jag kan visa min skärm när jag räknar det med mina räknare istället. Så har vi där täljaren, så har vi så. 4500. Multiplicerar med 1,3 upphöjt till 2. Subtraherar med 4500. Multiplicerar med 1,3 upphöjt till 1,5. Parentes dividerar med 0,5. Så har vi 1000. Cirka 1870 bakterier per timme. Den ökar så där mycket. 900 kanske. Jag vet inte vad säger facit. 2000. Ja, 1900 säger bakterier per timme.